Missbrukare. Men så enkelt är det inte, utan det finns också kvinnor som har samma typ av beteende, ibland yttrar sig på ett annat sätt. Boken Guldburen är skriven av Sanna Edin Anandala, och den handlar just om en kvinna som får kärlek och vill ge kärlek, men som hamnar i en situation som inte blir bra. Det blir en nedåtgående spiral av sex och något som hon får växla och köra med kärlek. Sanna, det här är en bok som stora delar av den har du varit med om själv. Delvis verklighetsbaserad. Ja. Och den handlar om en kvinna som är, man kan tänka sig att det är en kvinna som är som din kåda, som är en vacker, framgångsrik kvinna som träffar en man. Och till, utifrån sett så ser det ju ut som ett perfect match här. Ja, jag vill känna att det är snabbt.